Tusen tack. Det gläder mig att få vara tillbaka här igen. Förra gången vi såg så var det ett betydligt mindre rum. Och det här speglar väldigt väl precis vad vi ser i Gartner. Att det här med mobilitet är ultrahett just nu. Mitt namn är Leif-Olof Wallin. Jag är globalt ansvarig i Gartner för det vi kallar för Enterprise Mobility. Det betyder inte att jag skriver allting själv, men det betyder att jag försöker koordinera vad jag och mina kollegor skriver så att vi har en heltäckande bild av vad som händer i mobilitet. Och det som händer nu, det händer väldigt hurtigt. Vi ser att i 2015 så kommer andelen devices som kör ett mobilt operativsystem. Det kommer att finnas fler sådana devices där ute än vad det finns sådana som kör traditionella PC-operativsystem. Så det rör på sig fort. Vi ser hur andelen mobila ändpunkter i nätverken är större än antalet fasta ändpunkter redan nu. Tittar vi 2013 så räknar vi med att ungefär 20% har med sig sin egen device på jobben. Så att det här med bring your own device är någonting som vi får vanvittigt mycket frågor om varje dag. Och det är inte bara små bedrifter, det kan vara kämpestora bedrifter och det är bedrifter i alla typer av vertikaler. Det vi ser också, det är ju att det här med virtualisering rullar på. Men det är fel konferenser, det ska jag inte prata så mycket om idag här. Men det som är spännande är ju att tittar vi fram ungefär 2014 så ser vi att i ett typiskt förrättningsnätverk så är det mer videotrafik än rösttrafik. Vi ser också hur det här med connectade saker formligen exploderar. Ser vi 2014 räknar vi med att halvparten, ungefär 50% av trafiken genereras av saker där ute jämfört med mänsklig trafik. Så om vi tittar på det här med maskin till maskin så redan idag finns det ungefär lika mycket uppkopplade saker i världen som det finns personer i världen. Så det här beväger sig väldigt, väldigt hurtigt framåt. Så jag ska prata lite grann om vad ser vi för trender? Vad är det som kommer att hända de närmaste åren fram till 2015? Och sen sätta det här i ett business-kontext. Vad betyder det här för förrättningar? Vad måste man göra? Vad är det som kommer att hända? Vad måste man tänka på? Och det vi ser, det är ju att nätbrett är ju någonting som har varit ultrahett. Men bara för att sätta nätbrett lite grann i relation. Så förra året räknade man att det såldes ungefär 17 mil nätbrett. I år kommer vi upp till ungefär 65 mil nätbrett. Nästa år 105 mil nätbrett. Ja visst, det är respektingivande volymer. Men det är fortfarande väldigt lite om ni tittar på det gröna här. Media tablets jämfört med smartphones. Och jämfört med mobila PC:er också. Visst, vi har sett hur försäljningen av nätbrett har fått försäljningen av mobila PC:er att bromsa lite grann. Men vi ser ju egentligen inte att det är erstattning som händer. Det vi ser att det som händer är ju att folk senare lägger inköp av en ny mobil PC och köper en nätbrett nu. Och så uppgraderar sin PC nästa år. Fram till 2013 ser vi egentligen inte någon erstattning att man går från nätbrett eller till nätbrett från PC. Men det är det vi ska prata om i eftermiddag i vår paneldiskussion. Så jag ska inte ge bort alla hemligheterna redan nu. Det vi ser som har vanvittigt hög tillväxt här nu, det är ju det här med smartphones. Alltså mobila telefoner som kör ett erkänt operativsystem. Som kan lasta ner applikationer. Typiskt Android, iOS, Symbian några månader till. Windows Phone, RIMs operativsystem. Ja, de har ju två nu för tiden. De har ju RIM OS och QNX. Den typen av telefoner, den röda här. Det är där vi ser den dramatiska tillväxten.
där vi går ifrån ungefär 300 miljoner till närmare 1,1 miljarder sådana devices 2015. Och det här gör ju väldigt mycket för vad är det för någonting som kommer att säljas i respektive land. Ser vi på de globala siffrorna så ser vi ju länder som Japan, vi ser Västeuropa. Det är ju här man ser hur utvecklingen riktigt leds. Det är ju här vi ser den snabba penetrationen av smartphones. Ser vi smartphone i bedrift så nästa år så kommer det knappast att finnas en enda bedrift som köper en feature phone längre. Det kommer vara smartphones överallt ihop. Och det finns ju egentligen ingen kostnadsmotivering längre. Det finns ju smartphones i dagsläget som ligger på under 100 euro. Nästa år kommer de ner på 75 euro. Ja, i och för sig kvaliteten på dem som är white label och sådär, det är väl kanske inte som man ens skulle ge dem till sina barn, men prispunkten fortsätter att sjunka neråt. Jag tog och plockade ut en bild speciellt för er här för att visa lite grann på vad vi ser som händer i Norge då jämfört med vad vi ser i resten av Västeuropa. Och vi ser ungefär 5 procentenheters högre smartphone-användning i Norge än snittet i Västeuropa. Så att Norge ligger ju helt klart i framkant här. 5 procentenheter är ganska mycket när vi tittar på det här. Ja, low cost mobile devices, basic communication devices. Det är alltså sådana som inte kör ett smartphone-operativsystem utan det är, kör legacy-operativsystem. Det kan vara Nokias S30, S40 eller det kan vara Sony Ericssons Hero-plattform eller något sånt. För statistiska ändamål så har vi delat in smartphone i två segment där vi använder prispunkt för att dela upp det. Men det är bara för att saker och ting ska hamna i rätt sån här bucket när vi har statistik. Förut så försökte vi särskilja vad är det som är en enterprise smartphone och vad är det som är en consumer smartphone. Men det har vi fått sluta med för det är ingen större skillnad längre. Och det som föds i konsumentvärlden har en enastående förmåga att ta sig in i förrättningsvärlden. Livet var väldigt enkelt när Nokia hade sin E-series och allting som stod I på då var en enterprise smartphone. Allt som stod N på då var en consumer smartphone, men så är det ju långt ifrån längre. Ser vi på plattformarna så har det ju hänt väldigt mycket och väldigt dramatiska saker under det sista året. På fredag innan Mobile World Congress startade i Barcelona i februari då annonserar ju Nokia att de ska sluta med Symbian och gå över till Windows Phone. Och ni ser ju resultatet här i våran forecast. Symbian som var det överlägset största smartphone-operativsystemet med runt 58-60% marknadsandel när det var som störst försvinner. I princip borta helt 2013. Vi kommer att se lite skvättar framförallt ute i Asien. Japan och några länder till tycker fortfarande om det där. Men annars så är det helt borta 2013. Det som många brukar tycka är lite fascinerande det är att vi ser inte växt för iPhone. Ja, alltså, vi ser ju tillväxt i absoluta nummer. Ni kommer ihåg att marknaden växer ju vanvittigt mycket. Den tredubblas ju här på 4 år i princip. Så det här betyder ju att ja, iPhones volym kommer fortsätta upp. Men man växer inte lika hurtigt som resten av smartphone-marknaden. Och det är ju helt i linje med vad vi ser på övriga Apple-produkter. Apple vill ju aldrig någonsin ha total marknadsdominans. Man är ju en premiumspelare. Man vill ha det här översta segmentet där man är beredd att betala lite mer. Jag har ju kollegor på Gartner som har spännande arbetsbeskrivningar där det i princip står så fort det kommer en ny Apple-produkt, gå ut, stå i kö, köp den, gå hem, slå sönder den, se vad som sitter i den för någonting, skriv en rapport. Bild av material, vad kostar komponenterna, vad kostar monteringsteknologin som jag använder. Och de talar om för mig att alla Apple-produkterna ligger någonstans mellan 54 och 57% i margin.
då får man inte världsdominans. Och det vill man ju inte heller. Det är en förrättningsmodell som är vanvittigt framgångsrik. Det har ju gjort att Apple är det högst värderade high-tech-bolaget nu. Så att de gör ju väldigt mycket rätt. Men de är inte ute efter världsdominans. Ja, i och för sig på nätbrettmarknaden så kommer de fortsätta att dominera ett tag. För det har ju utvecklats en marknad som egentligen är en enproduktsmarknad än så länge. Det som är lite spännande, det är den blå linjen här. Vad vi räknar med kommer att hända med Windows Phone som i dagsläget är nere på runt 1%, strax under 1% i väldigt många marknader. Här räknar ju med att samarbetet med Nokia kommer att fullständigt turboladda Windows Phone. Och att 2014 kommer Windows Phone att vara lika stor som iPhone. 2015 kommer att vara det näst största mobila operativsystemet efter Android. Och det vi räknar med, det är ju två saker. Det är ju Nokias helt otroliga supply chain. Vi brukar lite skämtsamt kalla Nokia för en lean and mean phone making machine. Men vi vill vara lite roliga så här. Så att de kommer ju att hjälpa till så att det finns telefoner i alla möjliga prislägen som är väldigt konkurrensduktiga. Men sen finns det ju en faktor till. Och det är att vi räknar ju kallt med att mobiloperatörer, såna här som Telenor och Netcom och Vodafone och dem, kommer att tycka om kombinationen Microsoft och Nokia. För de är det minst fientliga alternativet där ute. Ser man på Apple så tycker mobiloperatörer inte speciellt bra om att göra affärer med Apple. För man får ge ifrån sig en del av sina intäkter till Apple. Och det finns ingen mobiloperatör som tycker om det. Ser vi på Google så är det ganska skrämmande för en mobiloperatör att ha att göra med en organisation som man inte riktigt vet vad de har för slutmål och slutstrategi. Och som man dessutom börjar inse vet mer om slutbrukaren, mer om kunden än vad de själva gör. Så att i den settingen så tror vi att många mobiloperatörer kommer att vilja rangea Nokia devices som kör Windows Phone. Och kommer att subsidiera dem och de kommer att promota dem som det minst dåliga alternativet för dem. BlackBerry, inte speciellt stor här i Norge, men globalt sett fortfarande en ganska stark spelare. Fortsätter sakta men säkert sin kräftgång neråt. Sliter lite grann med sin förflyttning ifrån sin gamla hedliga plattform RimOS in i den nya världen av Qunix. Qunix i sig är ju inte nytt, det har funnits i många år. Linux-baserad miljö som används mycket för realtidstillämpningar i militära saker och sånt. Men det är ju nytt som konsumentoperativsystem. Även Android sliter ju lite grann. Vi har ju sett här nu hur väldigt mycket av det som fortfarande kommer ut på marknaden, det kör Gingerbread, det vill säga 2.3. Det som fortfarande är det som är tillrättat mobiltelefoner. Honeycomb 3.0, det som är optimerat för nätbrett. För en leverantör att få tillgång till det så var de tvungna att skriva på ett antifragmenteringsavtal. Så helt plötsligt så gick Google och tog Android från open source in till någonting som licensierades. Det är ju inte alla operatörer eller alla leverantörer som vill skriva på det där. Så att det betyder ju att vi fortfarande ser en del nätbrett på 2.3 och en del på 3.0. Och sen då så är tanken då att det här ska komma ihop då i det som har kodnamn Ice Cream Sandwich 3.1 någon gång i vår. Så vi får väl se vad som händer där. Det är mycket spännande saker. Ser vi på iOS, det som iPhone och iPad kör, så räknar vi ju kallt med att vi får en femma här nu i storleksordningen nästa månad troligen. Sen räknar vi med en minor release i början på 2012. En 5.1 eller vad de nu väljer att kalla det för. Ser vi på RIM, Research in Motion, bolaget bakom BlackBerry. Så när de släppte sin playbook. Jag vet inte, finns det playbook i Norge eller? Jag tog med en i alla fall bara för säkerhets skull så jag kan visa upp den så ni kan se hur de ser ut. Man har alltså valt en lite mindre formfaktor, 7 tum för den här.
Och den här kör då deras eget operativsystem, eller som de är relativt ensamma om, Unix då. Det vi tror kommer att hända, det är ju att anledningen till att BlackBerry gick för ett nytt operativsystem var att man såg inte att det var hållbart att fortsätta utveckla på det gamla. Det stödde inte multitasking på ett bra sätt, inget stöd för multicore, inget stöd för multithreading egentligen. Så man behövde lämna den plattformen. Så vi räknar ju kallt med att det kommer mobiltelefoner baserade på Unix till våren också ifrån BlackBerry. Spännande saker händer lite senare idag. Microsoft ska lansera Windows Phone officiellt här i Norge. I natt fick jag ett e-mail att Mango har börjat skeppa nu. Så att det verkar vara väldigt väl tajmat. Så Mango är alltså version 2 av Windows Phone. Vi räknar sen med att det kommer en version till så småningom. Apollo. Troligen i slutet på 2012. Och sen i 2013 någon gång så ser vi hur saker och ting ska börja komma ihop. Så att det blir Windows 8 över hela linjen. Windows 8 i PC:er, på nätbrett och på smartphones. Och det som är spännande är ju att de previews som har skett av Windows 8. Det känns ju precis som Mango-releasen av Windows Phone. Så att användargränssnittet är likadant. Betyder ju inte att applikationerna kommer att köra, utan blir sannolikt en rewrite av applikationerna, men det look and feel förblir densamma. Det finns ju andra spännande tekniker. Vi ser hur 2015 så kommer det ersättningen till 802.11n trådlöst nät. 802.11ac. Som då har betydligt högre överföringshastigheter. Vi kommer upp närmare en gigabit. Det kommer också 2016 11AD som är mera för konsument hemmamiljö. Och då pratar vi flera gigabit i ett rum. Så då kan man äntligen bli av med alla kablar och allt sånt där mellan video och tv och såna här saker. Near field communication tuffar på. Vi såg också ett nytt protokoll som håller på att utvecklas. Det är 802.15.6. Det tycker jag är väldigt spännande. Det är för body area networking och hur man ska kommunicera med implantat. Så att man kan ha sensorer inne i kroppen eller fjärrstyra pacemaker. Låter lite risky kanske, men just för saker som finns inne i kroppen. Dash 7, det är en sån här spännande open source nätverk för sensorer. Någonting som amerikanska försvaret håller på mycket med. Man ska kunna sprinkla ut såna här sensorer och så ska man få information om vad som händer. Så att det är mycket utveckling. LTE som vi såg här i Norge bland de första länderna i världen tuffar ju på. Det finns ju nästa våg. Givetvis efter LTE så kommer LTE Advanced. Då pratar vi också storleksordningen 2015. Men vad som också är spännande är att vi har börjat se lite utveckling egentligen på satellitområdet. Där det har tagit ett rejält språng. Så vi börjar nu se kostnadseffektiva tjänster som använder KA-bandet istället för KU-bandet. Som gör att satellit kan vara en reell option för en del av er som har utfordrande lokationer. Vi har valt ut 10 trender som man tycker att man ska bevaka som förrättning. Vi har också delat in dem åter här i vad det är för olika förrättningsnytta de skapar. Vi räknar ju med att 2015 när HTML5 är fullt standardiserat och moget. Så kan man i princip skriva de applikationerna som man idag gör som appar lika väl i HTML5. Men det är ju en resa dit och det måste man vara medveten om. Det är en standard som levereras till marknaden bit för bit. Olika browsrar kommer olika bra support för HTML5 över tiden. Men när du väl är där så är det någonting som skapar väldigt stora skalfördelar, ekonomi att leverera. Plattformsoberoende.
Vi ser NFC som ultrahot nu när Apple börjar intressera sig för NFC. Vi ser Google intressera sig för NFC. Men vi ser ju mycket mer med NFC än bara det här med betalningar som pratas mycket om. Hela området, touch to act. Första vi räknar med att se, det är ju att biljetter och såna här saker för lokaltrafik flyttar in i mobiltelefonen. Lojalitetskort på flyg och sådana saker flyttar in i mobiltelefon. Man använder det som boarding pass på ett betydligt smidigare sätt. Har vi tid med en rolig historia eller? Ja, det verkar så. Jag vet inte om det är någon mer än jag som har haft de här frustrerande upplevelserna när man står i boardingkön hos ett tyskt flygbolag och så står det någon snubbe framför som då har sitt boardingkort elektroniskt med en sån här barcode på då, och så ska han lägga den här på då, precis innan han ska lägga telefonen på boardingapparaten. Ja, då slocknar ju skärmen givetvis. Och så ska han försöka låsa upp telefonen och få liv i skärmen igen, och så ska han size om den här så att det funkar. De där grejerna är ju inte speciellt optimala. Bara lägga sin mobil på, det är betydligt smidigare, då får man ett bättre flöde. Så jag förstår ju varför flygbolagen är väldigt intresserade av den här typen av teknologi som minimerar strulet. Det här med location blir viktigare och viktigare för bland annat som en drivare för det här med kontext. Att man kan få ut rätt innehåll till rätt person vid rätt tillfälle. Anpassade för vad den personen har tillgång till för devices. Bluetooth 4 ser vi också som väldigt spännande med möjligheter, bättre profiler, spännande saker som proximity marketing. Vi har pratat om 802.11 AC. Machine to machine fullständigt exploderar nu. Vi ser ju alla mobiloperatörer har ju under de sista 2 åren byggt upp center of excellence, eller i Telenors fall ett eget dottersällskap som fokuserar på machine to machine. Så vilken sån här mobiloperatör man än pratar med så hittar man det här upplägget. Och det är klart, verkar man på marknad med 120% penetration så finns det ju inte några mer personer att sälja simkort till. Då måste man ju titta på hur man kan sälja simkort som åker in i utstyr också. Augmented reality, ja, det mesta vi ser nu det är ju spel och den typen av saker. Men det börjar ju bli spännande om man kan få applikationer som visar hur man ska optimera vägen genom en flygplats för att hinna med och köpa någonting på vägen till gaten när man har kort om tid och såna här saker. En sak som vi ser, just det här med att Android växer, vi ser hur plattformarna förskjuts och såna saker, det är att få utav våra kunder har ju luxusen längre att ha en enplattformsstrategi. Nästan alla har ju gått till multiplattform. Och ska man gå till multiplattform och man är van med någonting som BlackBerry kanske, där det finns bra management, då måste man ju helt plötsligt nu intressera sig för mobile device management som stödjer flera plattformar. Jag kommer tillbaks runt det lite grann. Och så long term evolution, höghastighets 4G. Men vad betyder det här för förrättningar då? Vad ska man göra med det här? Hur kan man få någon förrättningsnytta av det? Bara så att vi är på samma sida här allihop. Vi gör ju undersökelser bland CIO:er varje år. Och den här undersökelsen bekräftar ju precis det som ni säkert känner här i rummet också. Att mobilitet har blivit ultrahett igen även för CIO:n. Här i Norge skulle jag vilja säga att det kommer på topp 2 efter cloud. För här i Norge har de flesta CIO redan peiling på det här med virtualisering. Det är en done deal, det är klart. Så nu är det cloud och det är mobilitet som är de 2 hetaste punkterna på CIO:s dagordning. Det jag har tagit med mig här nu, det är några bilder som aldrig har visats förut. Så det här är världspremiär för några av de här bilderna. Vill ni se dem en gång till får ni gärna komma till Barcelona i början på november. Kommer jag att köra dem där? Eller varför inte följa med till Mumbai sen i Indien och se dem en gång till? Men det här med tablets, det är också någonting som vi ser som väldigt spännande. Men det är också en utbildningssak.
Det som är väldigt speciellt både med iPhone och iPad är ju att det är teknologi som ofta kommer in i en organisation på toppledarnivå och sen mer eller mindre trycks ner i organisationen. Jag vill ha min e-postkasse på min iPad, punktum. Det är inte förhandlingsbart. Så ibland så hamnar man i såna här diskussioner, men hur mycket kan man göra med en sån här och vad kan man inte göra med ett nätbrett? Ja visst, de är jättebra. De är alltid på. De är riktigt bra för mediekonsumtion. De är ganska läcker design på de flesta av dem. Vi pratar om någonting som är lätt att bära med sig. Det är betydligt trevligare att vara ute och flyga med en sån här en två dagar än att ha med sig en stor tung PC. Så visst, de har jättemycket fördelar. Jag har till och med kunder som har gått över till att använda nätbrett istället för smartphones bara för att komma bort från fragmenteringen. För ska man vara uppriktig idag så är ju nätbrettmarknaden väldigt mycket en enproduktsmarknad och de ser ut så här. De har ett äpple på baksidan allihop i stort sett. Snabbspolar vi framåt till 2015 så räknar vi med att Apple plus Android kommer att vara drygt 80% av nätbrettmarknaden. Så att visst, det kommer lite mer Android, men det tar tid. Det är väldigt mycket fragmentering på Android-sidan fortfarande. Men det finns ju utfordringar. Det är det här med att det är fragmentering om man tittar på alla upptänkliga OS som de här kan köra. Det är också det att det finns funktionella begränsningar. Tar man upp ett Word-dokument på ett nätbrett där det inte finns den riktiga Word-versionen, att man kör Docs to Go eller man kanske kör Quick Office eller något sånt där, då får man ju inte ett identiskt dokument jämfört med det som fanns på PC:n. Det enda du kan vara 100% säker på, det är att det är forskel, men du vet inte var skillnaden finns någonstans. Det är inte så lysande om man ska granska kontrakt eller något sånt. Man vet bara att det är någonting som kommer att skilja sig åt. Så det vi ser att fram till 2013 så är det svårt för de flesta ansatta att helt ersätta sin PC med ett nätbrett. Utan det blir ju ofta en tredje device. Och väldigt få av mina förrättningskunder ser fram emot att dela ut ett tredje device till sina ansatta. Speciellt inte om det här tredje devicet ska ha ett simkort i sig också så man har en månadskostnad för det. Så det här gör att vi ser vanvittigt mycket bring your own när det gäller nätbrett i bedriften. Man får inte en av arbetsgivaren, man ser fördelar med det, man vill ha det, man har pengar, man köper den. Nästa sak som händer, knacka, knacka, knacka på dörren till IT-killen och så, jag vill ha på den här på nätverket när jag är på kontoret. Och kan jag inte få min e-postkasse på den också när du ändå håller på. Men det är ju lite grann det här som är det underliggande problemet. Att innovation sker väldigt konsumenttillrättat. I dagsläget så säljs 9 av 10 smartphones till konsument. Det är bara 1 av 10 som säljs till förrättning. Och det är ju det vi ser nu. När Apple lanserar så är det konsument först. Tredje versionen av det de gör. Då börjar man ta hänsyn till förrättningssidan. För då har man kopplat åt sig så mycket av konsumentmarknaden att då vill man gå tillbaks. Och så gör man tillräckligt mycket för att förrättningssidan också ska kunna börja köpa. Android ligger ungefär 12-18 månader efter iOS när det gäller att förrättningsanpassa sig. Sakta framåt. Till och med Windows Phone är ju lanserad som ett konsumentoperativsystem. Där man inte ens stödjer hälften av de policies och saker som är väsentliga för förrättning jämfört med gamla hedliga Windows Mobile 6.5. Så att alla leverantörerna har ju lead på konsument och sen går man tillbaks. Det är samma sak om ni tittar på Skype. Innovation i konsumentled. Efter ett par år så kommer en förrättningsversion av Skype. Betala lite mer och du kan stänga av obehagliga funktioner som att donera CPU-kraft till Skype-nätverket och köra Skype-trafik genom ditt eget nätverk. Och sen slutligen, Microsoft köper Skype.
Så att vi ser ju det här om och om igen. Innovation, konsumentteorett, att efter ett par år kommer förrättningsversioner av teknologin och sen integreras teknologin. Det här gäller ju att man har en viss beredskap för det. Så att man kan tillbjuda lösningar som är gott nog för förrättningssammanhang. Så att man inte har lösningar som är cloudbaserade som Dropbox eller vad det nu kan vara för någonting. Så man har känsliga dokument från förrättningen som helt plötsligt befinner sig ute på såna här cloudtjänster och kan vara exponerade. Det man måste göra, som vi är väldigt tydliga med när vi pratar med förrättningar, det är ju att få en ordentlig mobilstrategi på plats. Det som de flesta förrättningar är väldigt goda på, det är att förstå demandsidan. Vad är det som bedriften kan ha nytta av för någonting och vad ska man använda det till och så? Det brukar man vara bra på. Men vad betyder det här för supply-sidan? Vem ska leverera det här? Vem ska man köpa ifrån? Ska man göra själv? Ska man köpa ifrån en mobiloperatör? Eller ska man köpa från en outsourcing service provider? Eller ska man göra det själv? De bitarna är inte speciellt uppenbara alltid. Vad betyder det för den interna organiseringen? Vem ska vara ansvarig för mobila dyppedingster? Ja, det vanligaste vi ser är att man lägger ansvaret hos PC-teamet. För egentligen vill man ju hantera alla skärmar som en användare har på ett och samma sätt. Med en policy Active Directory och sen ska den slå igenom på den lilla skärmen, den stora skärmen, alla skärmar emellan. För att det här ska virka så måste man ha governance på plats. Så det måste ju finnas tänk runt vem ska äga devicerna. Ska vi stötta bring your own device? Det måste också finnas bitar runt hur ska vi styra upp det här? Vem bestämmer de här sakerna? Hur ska riskanalysen gå till? Hur ska det här styras över sikt? Och sen givetvis det här med risk. En del är ju verksamma i vertikaler där finns mycket compliance, mycket lagkrav på vad man ska göra. En hel del risk ju runt finansiell risk. Vad händer om det här läcker ut? Det kan också finnas finansiell risk i form av vad händer om den ansatte har en egen device med sig på jobbet och den slutar funka? Och han inte kan jobba innan den är reparerad igen. Är det acceptabelt? Och sen om man är global så finns det ju också olika kulturer ställer sig olika till det här med bring your own. Man kan ju tro att det här med bring your owns förlovade hemland, USA, att där är det bara tuta och köra, men delstaten Kalifornien, där tog man en lag för 18 månader sedan som säger att det är arbetsgivarens ansvar att se till att den ansatte har de verktyg som behövs. Så i Kalifornien är det i princip olagligt att kräva att folk tar med sig sin egen PC till jobbet. Då får man problem. Så det är mycket att tänka på. Och ska man få till det här så måste man få ett antal ramverk på plats. Man måste kunna jobba med användarsegmentering. Jag vet, man får inte prata om sånt i de nordiska länderna. Här ska alla behandlas lika. Men det virkar inte. Man måste titta på vad har folk för arbetsuppgifter, vad behöver de för systemtillgång. Varifrån jobbar de, vilka locations jobbar de ifrån. Hur jobbar de, vad har de för workstyle. Och så, vad har de för risk associerad med den information de har tillgång till. Tittar man på de här fyra vektorerna, då kan man ju se till att olika grupper av ansatta får rätt utstyr, rätt services, rätt utbildning, rätt support. Man behöver ju också i många fall titta på om man inte ska ha ett mobility center of excellence, någonting som koordinerar mobilitet tvärs över organisationen. Som fångar upp lokala initiativ ute i line of business och försöker få saker och ting att gå åt samma håll. Man behöver också ett ramverk för hur man ska kunna hantera det här med fullt supporterade produkter. Produkter där folk får välja ur en portfölj, det vi kallar för appliance level support. Eller speciell support, det vi kallar för concierge level. Man behöver jobba med att titta på sina policies, man behöver jobba med
kontrakt med de ansatta om man ska stödja det här med bring your own device. För att få ihop de här fyra vektorerna så kan man använda spreadsheets som det här. Och jag kommer inte att läsa igenom alla raderna, ni kan vara helt lugna. Men för de som vill titta lite mer på det här så finns presentationen tillgänglig som PDF sen. Och för de av er som är kunder så har vi ju mycket underliggande research som ni har tillgång till runt det här. Så att det här med bring your own device, det är lika bra om ni inte redan har gjort det, så förbered er för det. Det kommer som ett brev på posten som det heter på svensk. Det är väldigt svårt att säga nej till en administrerande när han kommer in eller hon kommer in och ska ha det här. Det gäller ju också att se till att man har funderat på, ska de ta med sig sin device in eller ska de även ta med sig tjänster in? Ska de få lov att ta med sig Dropbox och såna här saker in i organisationen? Ska de stå för simkort i de här devicerna eller är det förrättningen som ska stå för dem? Då är det massa såna här kostnadsbitar man måste fundera på. Vad har de ansatta för resemönster? Vad är det, kommer det här att driva kost? Om de reser mycket internationellt, vad händer då? Bara för att skrämma upp er lite. Jag vet att många av er redan har märkt det här. De flesta bolag som jag pratar med har ju alltid någon sån här horror story. När någon har kommit hem och så fått en mobiltelefonräkning på 4, 5, 6, 7 tusen euro. Vi pratar inte den norska kronorna utan euro. Rekordet det här kvartalet var en kund som bekände att det var en kille som var 12 000 euro i mobiltelefonräkning. Och en hel del av det här kommer ju från att de här devicerna som många använder länge är den senaste BlackBerry då, Storm, tunn, fin, trevlig sak. Men den använder ju ungefär 20 megabyte om man använder en T-mail och sånt om man är ute och reser. Det finns globala planer. Betalar ungefär 20 euro så har man obegränsad e-mail globalt per månad. Tittar man på de här lite vanliga, hedliga Windows Mobile-devicerna eller Nokia-devicerna, typiskt runt en 75 megabyte i månaden. När vi nu ser de här lite mer avancerade lösningarna, Windows Phone 7, inte för oss är jättemånga kunder som kör det än. Men de som kör det brukar tala om att snittkonsumtionen ligger runt 250 megabyte. Android kommer in på en 300, iPhone typiskt 350. iPad börjar på 500 meg och går upp till flera gig. Det är klart. Om man inte påverkar folks användningsmönster, om ut och reser eller roamingkost, då blir det ganska spännande. Man måste jobba med det här med vilka ska få vara med i ett bring your own device-program. Ska alla få vara med? Eller finns det kriterier för vilka som ska med beroende på vilken typ av information de har tillgång till? Hur sensitivt det är? Och inte minst, vem godkänner att de åker in i programmet? För det finns ju risk. Risk med att data läcker ut, data leakage. Det finns ju produktivitetsbortfall om devicen går i stycken och det tar kanske en uke eller två innan de får en ny på garanti. Och det här med loss of data. Hur allvarligt är det om data försvinner för gott om man har fångat transaktioner på en sån här device? Man måste jobba med vad man ska ha för supportmodell på det här. Hur länge ska man supportera någon med en egen device? Som IT-avdelning kan man inte egentligen stödja någonting som man inte har kontroll på. Man kan hjälpa dem koppla upp det, men man kan inte ta in en sån här device och så göra re-image på den och fixa till den. Det är ju inte förrättningens licenser, det är ju inte förrättningens operativsystem. Så det gäller att ha de bitarna klara. Sen en sak som nästan ingen tänker på. Okej, om någon har med sig sin egen device och så känslig användning av den. Och så går den i stycken på jobbet. Vem betalar då? Så det är mycket spännande saker att tänka på. För att det här ska bli verksamt så är det vår rekommendation att det ska ner i ett kontrakt. Det här med click-through på avtal och sånt där. Det är ju bra för administrativ synpunkt. Men det blir ju betydligt mer uppenbart för en ansatt att man skriver på någonting när man sitter ner med en chef.
och bläck på ett papper. Där man klarar ut såna här saker som vad får man göra med devicen. Så att det blir tydligt för en ansatt att om man med sig en device på jobbet så är det en trade-off. Man ger upp kontroll över devicen mot att man får tillgång till företagsresurser som nätverk och e-post och intranät och sånt. Det är en trade-off. Man måste förstå som ansatt att man är ansvarig för att backa upp innehållet. Det är ens eget ansvar. Man måste förstå att informationen på devicen kan slättas. Man måste förstå att om företaget blir stämt så får man lämna ifrån sig devicen om den behövs för discovery. Sånt där måste klaras av upfront. Det går inte att komma med sånt efteråt. Vi räknar ju med att 2013, ett stort bolag som är aktivt både med business to employee och business to consumer, kommer att ha 6 olika utvecklingsplattformar, minimum. Olika arkitekturer, olika plattformsval, olika produkter. Så det kan ju vara allting ifrån de här cross-plattformsverktygen till det vi kallar för mobile consumer application platforms och mobile enterprise application platforms. Där kommer ju sakta men säkert att gå ihop mot HTML5 över tid. Men det kommer fortsätta att vara mycket olika verktyg, mycket svåra plattformsval. För att få styr på det här med mobile device management så är det väldigt vanligt att man väljer en sån här MDM-produkt för att hantera den. Vi har haft så mycket frågor och så mycket tryck runt det här så i våras publicerade vi vår första magiska kvadrant någonsin runt mobile device management. Vi har hittat över 60 bolag som säger att de gör det här. Vi gick ut till 42 stycken och bad dem tala om varför de ska få vara med. 23 mötte våra kriterier för att vara med. $1 million i revenue på MDM, 25 000 seat install base, stötta av minst 3 plattformar och 5 kunder som är referensbara. 23 bolag. Redan sedan den här bilden så är det ett bolag som har blivit uppköpt. Ubitex, tyst bolag som köptes av BlackBerry. BlackBerry håller nu på att integrera deras koncept runt multiplattformstöd in i sin BlackBerry Enterprise Server. Så många av de här kommer ju inte vara med om 1-2 år. Långsiktigt så ser vi en trend hur mobile device management och PC lifecycle management går ihop. Man vill ju ha ett verktyg för att stötta små skärmar, stora skärmar och allting emellan. Man måste ju ha klart för sig att de här olika devicerna har väldigt olika funktionalitet. Det är ju det här som är lite skrämmande för förrättningar. De flesta CIO:er som vi pratar med tror att man kommer att ha någonstans mellan 3-4 plattformar som man stöttar. Det går inte att välja än längre. De som var safe bets, BlackBerry, Nokia, Symbian till viss del, de är inte safe bets längre. Det som kommer där ute, det är ju vanvittigt mycket Android nu. Det finns vansinnigt mycket iPhone ute redan. Så det är svårt att inte stötta iPhone. På sikt måste man stötta Android. Man kan hålla emot ett år till, men sen måste man antagligen plocka in dem. Windows Phone kommer, då är det ofta ett attraktiv lösning. För det är där man får tillgång till de riktiga versionerna av Word och Excel och PowerPoint. Det är ju på Symbian-devices som kör Bell och på Windows Phone-devices man kommer att kunna köra det där. Så att det inte är lätt. Så det här är också någonting som vi har vansinnigt mycket diskussioner runt just nu. För att summera upp det här lite grann. Du måste ha en plan för hur du ska kunna hantera multiplattform i organisationen. Dagarna när man hade en plattform att ta hand om, de är borta. De är slut. Man bör ha en strategi för bring your own device. Där kan man ju tänka sig att man har en strategi för hur man hanterar smartphones och nätbrett. Och en annan hur man hanterar PCs och Macs och sådana saker. Det behöver ju inte vara samma, men man behöver i alla fall ha strategier för det. Tittar vi på framåt årsskiftet,
tycker vi absolut att man bör titta på hur man ska segmentera användarna så att man säkerställer att användarna får rätt utstyr, rätt support, rätt tjänster tillgängliga. Vi tycker också att det är jätteviktigt att ha klart för sig hur ska ett bring your own device-kontrakt se ut och vilka ska få lov att vara med i det. Typexempel, om man tittar på ett sån här logistikföretag, om ni får en sån här packe med ta någon i högen, DHL, FedEx, UPS, allt vad de heter. Jag tror ju inte att något av de bolagen vill att killen som kommer ut och du ska skriva på är speciellt intresserad av att supportera den gruppen av ansatta med bring your own device. Däremot ledelse, salg, de typen av funktioner, där har man ju säkert det trycket på sig. För de av er som har mycket mobilitetsjobb och mycket mobilitetstänk, fundera på sjösättet Mobility Center of Excellence som ett hjälpmedel för att koordinera mobilitetsjobbet internt. Och tittar vi på nästa år, så se till att få ihop det här med samma processer, samma ansatta, samma verktyg när ni supportar smartphones, tablets och på sikt PC:er. För de av er som är kunder hos oss så är det en lista på dokument som den här presentationen bygger på eller som är relevanta för den här presentationen. Och det har ni i PDF också. Tusen tack!